Hej alla bokklubbsmedlemmar, jag heter Johannes Elåker. Inte bokklubbar det finaste vi har i Irland? Jo, jag tror det. Jag heter Pascal Engman och tillsammans har vi skrivit boken Till minne av en mördare som är den första delen i serien Skymningsland. Den handlar om en vindlande mördarjakt under den kokheta mytiska VM-sommaren 1994. Och vi får följa våra karaktärer polisen Thomas Wolf och den korrumperade kvällstidningsreporten Vera Berg. Hoppas ni ska tycka om den.